Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här, ja det är Ultimate Fishing Simulator. Där vi idag är ute efter lite catfish, eller mal är det väl på svenska. Kattfisk är något helt annat på svenska. Och jag tror vi kan använda båt här. Hoppas det i alla fall, det var det coolt i alla fall. Så vi ska bottenfiska lite tänkte jag. Och undrar om det där är min båt, får jag använda den? Eller det ser alldeles för litet ut. Vart kommer ni ut med båtarna ens? Ska se. Adder, finns det båt att köpa? Nej. Har man det per default? I don't know. Hallå? Vi bara gör så här. Enter. You don't have the required skill. Ah, ja. Båten slapp man köpa i alla fall. Då ska vi leta efter catfish. Och se vad de gillar att äta. Vi har inte jättemycket pengar just nu. Utan vi ställer oss här och börjar tycker jag. Vad har jag på? Mask. Och då ska vi se. Ändra linan där så den är så långt som möjligt. Baits. Ska vi se. Mask. Då har vi massa bass här också. Små bass. Bröd. Tror jag de äter faktiskt. Det låter konstigt kanske. Channel catfish. Jajamensan. Vi köper lite bröd. Vi har kan köpa 3 bröd. Bitar. Vi är så fattiga. Så vi sätter den där. Vi undrar om vi sätter på masken också om det funkar åt flera saker då. Vi testar. Och sen bara iväg så här. Bopp. Behöver inte så långt. Och så kollar vi här. Gud vad djupt det är här. Jag tror det är superdjupt. Vi ska kolla också catfish. Channel catfish. De kan bli upp till 26 kilo. Best luring methods. None. Okej, okay, morning and night. Nu är det morgonish. Vi får se om det biter tag något på kroken. Kan vi göra så här också? Se. Att vi drar in dig först. Tänker ju att de skulle kunna härja runt här. Så att om vi först tar... Vi tar in här tror jag. U... Pod cannot be placed there. U. Epp. Jag sätter den här då. Okej, vi måste vara på mark för att slänga den då. Ah, ja, man kan inte få allt. Väldigt mörkt vatten. Får vi se om någonting biter te. Åh, hejsan! Här har vi faktiskt en mal. Sätter på lite broms kanske. De här är grymt starka faktiskt. Kom igen, lille boy! Bli trött av sig åt dig. Otroligt mörkt vatten här. Det är väl där de gillar lite grumligt och så. Vad vet jag sitter och gissar mest. Finns det någon mal i Sverige? Malar är väl också så här en fiskart. Eller art. Ett släkte fiskar i alla fall som kan bli hur jävla stora som helst. Nu släpper han. Kula. Ursäkta, vad håller... Hallå? Ursäkta, betet, vad gör du? Hallå? 140 meter bort försvann den. Den buggade ut lite, tror jag. Men då verkar det funka bra här i alla fall. Var de bättre linan det här? Det är ju inte jättestor bra lina jag har. Skulle vilja ha en liksom för... Egentligen är det ju en... Typ en sån här kanske, 6 kilo. Allra helst vill man ju ner hit.
64 kilo. Den kostar därefter. Nu bara vänta igen då. Hallå så. Hoppas det går bättre den här gången. Vi kan trötta ut det här fanskapet. Jag vet inte hur lång lina jag har heller, jag tror 60 meter. Lugnt, försiktigt. Man blir lite stressad när siffrorna börjar öka så där mycket liksom. Nu så. Uvan stör mig just nu. Här är nog 10 kilo säger jag. Verkar ju vara så också. Har man större krok på så är det enklare att få större. Men du får mindre fisk. Den är uppe i ytan här, lille gubben. Kom hit nu. Gud vad han stökar. Jag tänker mig de här 700 kilos fiskarna som finns i spelet. Att de såja. 4 kilo. Ha! Men han kämpade på som han var stor. Ja, han var en liten kattvisk. Hopp. Sätter vi på mask också. Jag kunde inte ha på den här kroken, okej? Okay? Vi ökar krokstorleken här, ska vi se. Jag har mask på också. Vi kan få en bass. All about it bass. Här kommer till. Du såg större ut va? Det är svårt att se från den här vinkeln. Hela kämpandet igen alltså. Man blir så besviken sen om man failar. Det tar ju lite tid. Det är så liksom innan det blir napp och sen tar det tid liksom att få upp dem. Det är liksom den här fighten som man gärna vill vinna. Förlorar man så blir man så här fan. Varför var jag så hetsig till exempel? Nu har vi större krok på också så jag hoppas att få en större fisk. Jag antar att både bass och de här har ganska stora käftar. Vinden sakta här. Ja, tröttis. Nu kör vi. 6,2 kilo. Han var lite större. Vilka fina spröt han har va? Uff, börjar få in lite pengar också. Trevligt. Vi ser om vi kan få en sån här bass. Nu kör vi lite längre bort då. Inget bete. Det är jättedumt att fiska utan bete. Undrar när man kan få åka båt. Use boat. Den kan vi ta nästa. Ja! Fort vi får en level up. Då ska vi åka båt. Undra om flötet också påverkar hur man tröttar ut fisken. För det blir ändå liksom lite mer kämpigt för dem. En liten maggot på också. Och en liten fluga. Nu har vi maxat här. Nej, okej, den kunde bara ha två. Behöver inte kasta ut fullt heller, tänker jag. Nu får vi se vad som gömmer sig i djupet. Tycker du om det här? Glöm inte tumma upp klippet. Jaha, så kommer en till catfish.
sitter och läser nyheter här och bara myser. Det är så skönt att höra ljudet under vatten av någon anledning. Jag tycker det är mysigt. Jag är alltid tyckt om att vara under vatten, både snorklat och dykt liksom. Det var väldigt länge sedan, men jag älskar att vara under vatten. Det var lite mindre, va? Det känns, ser mindre ut. Det är någon typ av bass, va? En komma. Vilken liten fjant. Nästan så vi släpper tillbaka den så vi får båtlevelappen lite snabbare. Där har vi en. Hallå så! Kolla, simmar han ner igen. Fint. Ja, det jag har fiskat mest egentligen, det är ju makrill. Jag har dörjat mycket. Och metat en del. Det är väl typ det jag gjort mest. Och sen har jag fiskat mycket med nät, bur, ryscha. Typ. Jag hade en kompis på mitt sommarställe som hans föräldrar var fiskare. Han är fiskare idag och driver eget. Men så vi kunde låna massa material därifrån och så satt vi ut saker i havet. Väldigt småskaligt, men det var kul. Sjukaste jag fått, det var en emeta inuti en kanal i det samhället där jag har sommarstuga. Och det hugger till. Och då fiskar vi med små sniglar typ. Och ganska små krokar. Men så bara hugger det till. Och sen så visar det sig att en sandskedda. Men i sandskeddan, så i skärten på den så hängde en annan sandskedda. Den släppte ju förstås. Men ja, jag fick lite platt fisk. Även om det kanske inte är den bästa av dem. Sen har jag fått, när jag dörjat har jag fått torsk. Näbbgädda har jag fått. Heter den näbbgädda? Den långa. Gör den väl. Sen har jag metat en del vittling. Ja. Jo. Vi ska se på de här bassnissarna också hur de ser ut. Because today I'm bass hunter. nu ska vi se. Det är ju abborrfiskar. Det är typ havsabborre, va? Zanda. Mai mai. Har jag åkt förbi dem, eller? Där. Där har vi en bass. Nej, cutthroat. Där. Varför? Jag tyckte jag såg bass precis. Jag måste vara helt. Där. Det är någon form av havsabborre. Väldigt stark. Kan bli över 11 kilo. Overgrown lakes and streams. Då är inte havsabborre. Och är det smallmouth bass. Striped bass. 37 kilo i världsrekordet. Spotted bass. Bluegill. Kanske ska testa med lite drag sen också. Vi får se. Vi går igen. Det är en 4 kilos. Kanske borde investera i en ny lina om inte annat. Oavsett vad vi fiskar härnäst. Jag var lite mer medgörlig liksom. Kom upp nu bara. En koffert 5 kilo även en fjant. Vi behöver pengarna. Då ska vi se. Lines. Vi behöver lite pengar till för den här. Ännu mer pengar för den här. Kan vi komma upp i 200 då? Vi siktar på det. Det gör vi. Vi siktar på det. 216 behöver vi. Vi sätter lite annat agn på. Ska vi se. Lures. Vi börjar med ett skeddrag. Har vi något? Alltså, där har vi bass. Vi testar.
Går det så går det. Se hur djupt det är här. Vad var det de gick igång på då? Straight, slow, straight. Straight, slow kör vi då. Okej. Okay. Det är bara en 3 meter. Det var bara väldigt mörk. Drar vi ner den här. Och sen är det bara att börja dra in. Undrar om det är nu. Djupare. Det var bara ett litet hål där typ. Det som är bra med straight slow också att digga. Jag var lite djupare. 7 meter. Ser inte ett skit. Där, helvetes jädra vad du skräms, Bosse. Det var en smallmouth bass, va? Du var inte stor, men du skräms ändå. Du skräms som en stor. Black crappy. Du är verkligen crappy. Ah, ja. 15 meter djupt där, när jag låter den sjunka här. Jag tror det till och med finns ännu djupare hålor. Kolla här. Jag vill bara kolla djupet på den här. Ska vi se, kan vi ha ännu större krok på den här, ska vi se. Size 1. Och den här fattar inte, ska den ligga på ytan så här? Och vara skadad fisk då, eller vadå? I don't get it. Tänk om man skulle kunna gå så här och få något. Teoretiskt sett borde man väl kunna göra det. Kanske inte funkar i spelet, men jag tänker att man skulle, ja, kanske inte med stolpen där, men anyway, nu testar vi meta här istället. Igen. För jag vill åka båt. Jaha, när jag har suttit där kvart. Det har inte hänt någonting. Så vi får dra in den här och kanske köra närmare bryggan då. Det verkar ju ha funkat. Kanske ha för djupt. I don't know. Vad händer där då? And now we wait. Jaha, 10 minuter till. Då gör vi så här. Vi går dit där jag nappade förut. Men jag kanske har för djupt. Kan det vara det? Vi ändrar bete och gör så där. Sänker den här lite. Så att vi är lite högre upp. Och så bait. Ge mig med bröd. Equip. Ärta funkar på carp. Kershan catfish. Och lite ärta också. Varsågod. Ärta och bröd. Och där var det 5 minuter till och inget händer. Så att jag packar ihop för idag tror jag. Nästa gång förhoppningsvis då åker vi båt. Kanske på den här banan. Eller någon annan bana. Vi ska se vilken är nästa bana då. Det är Baikalsjön. Och här har vi gädda, abborre, Baikal-omul, stör och whitefish. Vi ska se vad omul är för något. Omul! Det ser ut som en mörtfisk va? Nej, det är en laxfisk. Salmodiae antar jag att det är laxchosan. Och vad hade vi mer? Där har vi stör. Här har vi whitefish. Den är verkligen white dessutom. Så det kommer vi köra nästa gång. Se hur den ser ut. Och för det behöver vi nog mer pengar faktiskt.
kostar 500 spänn. Sen då har vi den på vintern och då är vad heter det? Inte pilka. Vad heter det? Ja, ni vet vad jag menar. Atchafalaya Basin. Och här har vi Uvak River med massa saker jag aldrig hört talas om typ. Och den här och framförallt den här ska bli intressant. Pinus Bay Ocean. Det ska bli riktigt intressant. Men det är framtiden. Tyckte du om det här avsnittet? Ja, glöm inte tumma upp det. Glöm inte prenumerera om inte redan gör det. Och lämna gärna en kommentar. Vilken är du mest pepp på av de här reservaten eller sjöarna eller vad man ska kalla det. Ha en riktigt fin dag nu. Hej hej!